vår takten. I himse vims med spindeln klättrar upp igen. Här var det Nisse och Moje, gillar allt som skoj är. Välkomna hit och hälsa på i vår lilla gropen då. Mors lilla olje i skogen gick. Rosor på kinden och stort i mitt blick. Läpparna små utav bärar och blå. Och jag slapp att så ensam här gå. Grummen i brummen, vem lufsar den? Buskarna knakar, en björnlisse där. Lurvige svansen, men Olle blir glad. Se en kamrat, se kort av, se kort av. Jag skulle också sjunga. Det är min snutta. Jo, det är min snutta.